Mitt andra tips till dig som arbetsgivare som vill förebygga sexuella trakasserier, det är att prata om normer och värderingar regelbundet. Det är ett bra sätt att ha ett levande samtal om företagets värderingar när det gäller jämställdhet och när det gäller lika behandling. Och på så sätt så motverkar ju ni att en tystnadskultur uppstår, och det gör ju också att de anställda kan känna sig trygga med att våga anmäla om det förekommer sexuella trakasserier.